läsa här nu. Ja. Okej. Okay. Det är Hannes vits. 90-åriga Tankstena är hos doktorn. Nu måste du ta det lite lugnt. Du ska absolut inte gå i trappor de närmsta veckorna. Vi får ta nya prover om 3 veckor. 3 veckor senare. Nu ser det mycket bättre ut. Vilan gjorde nog susen. Kan jag börja gå i trappor igen? Ja visst kan du det. Åh, vad skönt. Jag är så trött på att klättra i stupröret var gång jag ska gå ut och komma hem. Perfekt, så går det. Du vet, Birgitta Abomer som jobbar på vårdcentralen. Ja, det var hans vits. Ja. För han är jättefint, trevligt. Ja, trevligt, trevligt. Nu ska vi ta av dem när vi diskuterar en fin låt med Beppe Wolgers och Ola Adolfsson. De gjorde Det gåtfulla folket. Så vi kör en lugn genom mig. De är ett folk och det bor i ett främmande land. Sidan 8, jag glömmer sidan. Häfte 15, sidan 8, det gåtfulla folket. Fantastiskt, men jag måste komma där, vad gulden igen. Du är duktig på huvudet. Vad gärtig då? Hon stod och talade bakom gulden så hon fick skulden. Bra betyg i matematik. Ja, det skojar här framme vid. Ni kommer ihåg Beppe Wolgers, han gjorde en hel del med Ola Adolfsson. Ja, bland annat den och Mitt eget land och några fina låtar. Så vi tycker vi tar en sån. Det är gåtfulla folket. Beppe Wolgers kommer aldrig ihåg.